Hej och välkomna! Hallå! Hallå! Du var inne på dag 9. Good humor spirits idag. Och har vi tog 85 kronor för att jag svimma. Ja, det är lagom. Det är lagom. Det kan man leva med. Oj, oj, fick jag blueprints. Tackar, tackar. Hårtsen kan jag sälja av. 4 stycken. Så har vi en kvar ändå. Mm. Det är väl görbra. Bra penny. Oh, sanningens minut. Silver. Silver. Vanlig. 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 Och ner i grottan. Mm. Guld! Vanlig. Ja. Jag ska springa och köpa fler fröer för det här. Mm, men det är ju bara att fortsätta. Att ja. Jag måste först ta trä bara. Så att jag får 2 guld. Så att jag får så att de blir bra. Vad heter det? Fertilizer. Exakt, tack. Ja, vad skulle jag säga? Har du tänkt på att plantera så att du får en av varje också? Ja, ja, ja. Ja. De står här och växer så fint så. Bra. Det är så bra när man springer till gruvan i alla fall så kan man ju plocka på sig lite foraging. Så att man har lite energi i alla fall. Ja, mycket smidigt. Så... Den kan vi se. Vi ska vattna. Och det är inte onsdag heller. Det var ju för väl. Nej, just det. Jag ska kolla på TV. Onsdagar och fredagar är det väl? Ja, det är då det är Queen of Sauce. Mm, jag tror det. Mm-hmm. Borde gå in i skogen och hitta sånt forest svärd egentligen. Göra det om jag kommer ner till 45 här. Mm. Ja, det kommer ju bli jäkla mycket lättare. Mm. Jag vill ha hardwood, inte vanligt trä. Och en frozen beer. Hurra! Det behöver vi. Det var till bandlen, hurra. Nej. Tog fel redskap. Batsingen, batsingen. Sånt här blå frukt, inte frukt. Ja. Mm, vad bra. Man kan ju hitta dem på nivån här. Mm. Om man gräver i jorden. Mm. Få upp winter root och allt. Ja, ja. De är... Min sån. Ja. Det är ju trevligt. Kan man ju gå tillbaka. Mm. Ja, om det bara är de man forager så är de ju lätthittade i och för sig. Ja. Så att det är ju inte så värt.
hade varit gött att bli klar med den första rummet där. Mm. Redan på hösten. Mm. Verkligen. Så, 45. Hurra! Ja, hurra, hurra, hurra. Hurra, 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 hurra. Och jag fick en dwarf scroll. Den ska jag lämna in. Jag kommer inte ihåg om man behöver kunna prata med dem. Vargarna. Nej, inte jag heller. Det låter ju för sig rimligt. Om man ska kunna handla av dem, men annars behöver vi det. Jag vet inte. Nej. Undrar jag. Kanske. Kanske. Nej, jag tror. Eller ja. Det är ju livselixir och sådana grejer man kan köpa av dem, men det är ju inte mina bundle. Nej. Nej. Och upp och hoppa, springa till affären. Inte råka ge bort min frozen tear nu. Nej. Det har varit lite trögt. Nu fick jag reward här. Ska vi se vad det är. Jag har 9 cauliflower seeds. Ah, perfekt. Så det kan du också hämta. Mm. Det låter ju görbra. Mm. Jag köpte 35 stycken till. Det måste räcka. Ja. Hallå. Belöning, tack. Rojt med belöningen, gömta ringa på. Ja. Collect reward. Blup. Hemodla. Na-na-na-na-na, hemodla. Ja! Ja! Odla. Odla. Till exempel, man behöver inte bry sig om ifall någon ser en rota i soptunna heller. Men jag kunde inte göra det. Nej, det känns så taskigt. Eller hur? Det har den. Men de ändå inte behöver den. Ska några slänga det? Men. Det här är ju parsnip. Fyra batwings har vi. Mm, om man behöver 10. Ja. Ja. Oh. Men det kommer ju hitta såna här solar och dark essence på inget sätt. Ja. Då ska det vattnas hela dagen. Vattna, sova, vattna, sova. Det är så gött att det inte är monster på den här farmen. Ja, det är väldigt bra. Det blir onekligen lättare så. Gud, det kommer bli så. Det får bli så. Jag måste ha ett bra svärd. Ja, men alltså 85 spänn kan det ju vara värt. Ja. Det går ju ut efter hur mycket pengar man har. Så vänta, man... Nej, griskvinnan.
Inte då. Nej, fredag, söndag. Fredag, söndag. Mm. Vi borde ha det där måttet som berättar för en vilken tur man har, om griskvinnan är där eller om någon fyller år. Ja, det hade ju varit. Står ju där under pengarna i sådana fall. Ja, det hade ju varit supersmidigt. Speciellt i vår andra värld. Den kan vi rekommendera. Vi brukar spela på onsdagar. Ja. Live. Mm. Mitt mål där är att bli bästis med allihopa nämligen. Och då är det ju väldigt smidigt om man vet när de fyller år. För vi har också sån här att vi får presenter till dem, deras favoritpresent. Mm. I och för sig hänger ju almanackan precis bredvid, men... Men det är så jobbigt att gå fram till den och titta i den. Jag kommer ihåg att göra det. Mm. Samtidigt så är man ju livrädd för att lägga till en till mod. Ja. Krascha allt liksom. Men det blir bra när han uppdaterar Concern Day så att det blir säkrare med modsen och sånt. Mm. Och lättare för dem att göra det. Mm. Kanske inte kraschar så. Nej, precis. Ja, du hade ju väldigt fina mod. Ni kan gå tillbaka och titta för typ 1,5 år sedan, Garre. När du hade så att det var så fina dina stugor. Mm. Det var riktigt fint. Men den vågade vi heller inte ha kvar, för det var ju något som inte funkade. Ja, det var ju kartan. Ja. Men det är ju skönt att det här funkar i alla fall. Ja. Ge mig ett forestsvärd för fan. Fan. Ja. Ja. Den är level 3, 8-18 i damage. Och den jag har nu är level 1, 4-8 damage. Lite skillnad. En aning. En aning. Jag vill inte svimma här heller, antagligen. Nej. Nej, det borde du ju verkligen hitta hem. Eller hinna hem, men jag hittar hem. Hoppas jag verkligen du gör. Ja, det borde jag. Vad har jag? 770 spelade timmar där. Ja, jag hade blivit lite förvånad. Om du bara, hittar inte hem, vad är jag? 100. Och jag är expended. Ja. Något sånt. Alltså, det är så långsamt att springa i för sig. Men nu är jag vid trollkaren typ. Mm. Borde det inte vara något problem. Nej då. Mm. Så, tack to bed. Är det en common mushroom? Ja, perfekt. Det är till två olika bundles man behöver den. Nej, red mushroom var det. Ja. Mm. Och det har vi inte kollat än på länge. Om det ligger några vid hardwooden där. Nej. Gården. Ja, det kan jag göra imorgon. Bra. Vi behöver en till chub till field research bundlen också. Ja. Aha. Men de är lätta. Ja, det känns som just då kan be found in mountain lake and river during all seasons anytime, så att har vi inte sparat en sån där. Nej, jag sålde av alla de vi inte behövde. Åh, 500 spänn från pappa. Åh, trevligt. Tacka, tacka. Vanlig. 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 Det var vad de? Jag tittade ju, men jag tittade inte. Mildly perturbed. Då tror jag att jag låter dem ligga kvar i backen till mun faktiskt.
Det tycker jag nog du ska, ja. Ja. Och idag var det onsdag. Och då skulle man kolla... Även ska göra det. Mm. Ja, det är rerun av Queen of Sauce. Stir Fry. Mm. Ja, den kan jag redan. Den har jag lärt mig. Jag drar förbi Community Houset. Mm. Sen går jag till gruvan. Mm. Ja, nu när du har ditt piffiga nya svärd så. Hallå, Claire. Jag vill inte jobba idag. Kan inte vara kul att jobba på en jordgömmart. Nej, och dessutom behöver åka från en helt annan stad. Mm. För att jobba på jordgömmart. Det tar ju 2 timmar för henne att gå till jobbet också. Ja. Vilket så länge. Ja, jo. 4 timmar på en gåväg och så är det bussresan på det. Ja. Och någon stannar där för att prata så det blir man en halvtimme sen. Ja, precis. Vi ser potatisarna är klara. Jag ska springa iväg med dem på dyrren. Jag behöver verkligen uppdatera min pickax också. Till sommaren. Mm. Mm. Det tar så tid att hugga. Man blir så trött. Vem vill ha potatis? Är det här inne man tror? Ja! Potato! Potato! Mycket bra! Det är ingen annanstans det behövs potato. Nej! Ypperligt. Ligger det något i sottunnan? En broken CD. Otur idag. Det är bra att det var otur idag. Inte bra, men bra att vi kollade så att jag inte ryckte upp alla parsnipp. Och så var de rötterna allihopa. Ja. Det hade varit lite trist. Mm. Jag tror att jag skulle... Vad är det? Ja, en till potatis. Mm. Ja, det var en sån här blandpåse. Ja, ja, ja. Ja, just. Blandpåse, gott och blandat. Gott. Mm. Ja, det är riktigt gott. Jag kommer inte komma ner så många nivåer idag. Säger så. Aj, aj, aj. Jag ska springa upp och fiska i lejken. Mountain Lake. Nej, vänta. Fall and winter with rain. Och då kommer jag inte fånga någon Wally. Det blir svårt va?
Ja, det blir väldigt svårt. Nej, min energi redan. Aj, aj, aj. Så går det så. Mm. Är det så långt att springa? Tjena Maru! Gött, jag tycker att jag hugger lite till sten. Får satsa på att döda alla mobsar. Få en trappa av dem. Det känns ju inte så förhoppningsfullt när de är sura på oss. Det är spirit. Nej. Kom igen, fisk. Red Bull! Nej, Bullhead stod det. Jag är nog lite trött. Det behövde vi. Vad sa du? Bullhead. Jag sa Red Bull! Det var alltså det är minst 10 år sedan jag drack det. Jag kommer faktiskt inte ihåg, men jag minns det ju inte som att jag tyckte det var så gott. Det är en väldigt speciell smak på just Red Bullen. Det är inte god. Du kan få mina gröna stövlar, för nu fick jag ett par varma foldrade skor. Matchar ju inte riktigt med den blå estetiken dock. Nej. En winterroot. Larfmouth bass. Ah, vad bra. En jord och 4 ris. Den behövde vi. Gud vad trevligt. Nu springer vi till community houset innan jag laggar ur igen. Ja. Mycket av min tid i den här utmaningen kommer gå åt att jag känner att jag måste springa till community houset och sen springa tillbaka igen. Ja, men det är... Det är värt det. Trofa. Oj, en kaffeböna. Det kan jag faktiskt ta. Ja. Så tokigt. Jag kan göra alltså lite kaffe. Det är snabbare. En solar essence också. Ah, nice. Ah, där jag tänkte väl det. Så har du bara sturgeon kvar på lakefish bundlen. Åh, sturgeon. During summer and winter. Den är jättesvår. Most common on rainy summer day. Jag ska springa förbi och kolla vad han har för recept. Nu har jag faktiskt lite pengar på fickan också så att... Det är nog nu. Tack Marie, vad hoppade för det? Det känns bekant. Nej, Frozen Tear var det jag tänkte på. Men jag ska googla. Som i researchbanden. Aqua. Marin. Bandless.
Die Bundle. Ja. Emily som vill ha. Ja. Bra. Mycket bra. Jag köpte receptet till omelett. Mm. Och jag köper receptet till macaroni också. Vad han hade det då? Ja, det hade. Ja, jag tänkte att han hade det varje dag, men det har han ju inte. Nej, det var ju skitbra. Mm. Oj, event med att ha Linus rotor i soptun. Nu skiter jag i. Been there, done that. Det är tomt. Jag har redan kollat. Nej. Broken glasses. Vad ska man ha det? Nej. Man förstår ju att de har slängt det. Ja. Det är skillnad på den där baguetten som vi fortfarande har liggande i en låda. Som vi hittade upp den där. Ja, den borde jag haft med mig och käkat på. Ja, ja faktiskt. Den behöver vi ju inte till något. Green ale. Nästa gång. Ja, då är jag klar. Det är krokusen och visst är det en till sån vinterblomma. De kan man inte få tag på. Trollkvinnan säljer dem. Trollkvinnan. Griskvinnan. Winter. Vintern rasar. Ja, det är Winterroot, Crystal Fruit, Snowjam, Krokus och Holly. De är Winter. Mm, de går inte. Men man kan köpa dem av henne. Mm. Det känns, tack och lov, ganska onödigt. Det är väldigt osannolikt att vi inte hittar. Åh, jävla, klockan är 12. Ja. Ja. Är planen att falla till mot döden i skogen? Nej. Va? Jag är på väg hem. Ja. Jag har jättemycket värdefulla grejer på mig idag. Ja, så bra. Jag ska plantera mer ris. Ja. För det hittade jag. När jag fiskade. Hittade de i... Vad sa det? Nu har vi Batwings i alla fall. Mm. 30 stycken. Gött. Slänga de här två. Vill inte ha en skor då? Vad sa det? Så de är väldigt, väldigt gröna. Nej, för sig, det syns inte så stor skillnad. Det funkar. Mm. De andra är ju bruna så. Mm. Ja, tack så mycket för att ni har tittat idag. Tacka! Så ses vi nästa gång. Det gör vi. Hej då! Hej då!